Vad fan satte du i den där jävla hemkokaren? Ja, jag tog väl lite allt möjligt som fanns där ute. Ja, du tog väl inte från den guldunken som är i husvagnen, hoppas jag. Jo, det gjorde jag väl. Du förbannat Bill Öhman! Det är för fan metanol till min ärtcivil, din jävla hönshjärna! Det är väl inte så jävla konstigt, jag är blind som en jävla nattuggla! Ja, men herregud, jag försökte bara hjälpa till, softa lite. Softa? Ska jag tycka det? Ja, men vad bra, jag kan ju softa här nu när jag ser ut som en handikappad. Det enda som är bra om att jag inte säger något är att jag slipper säga ditt förbannade nylle. Nu hade farsan varit stolt. Han hade varit jävligt stolt.